Hallå! Vad kul att ni är här i Hammarskog. Tack! Jag tänkte att vi ska gå en sväng här idag längs med vattnet. Vi kan titta på kartan. Ah, ditt naturreservat. Precis. Vi är här nu. Jag tänkte vi går ner här och så går vi längs med Dalbyviken längs spången som är här. Okay. Mot badet. Mm. Får vi se vad vi kan se och höra. Se om vi kan höra en kråka eller? Ja, en kråka. Eller en rördrom kanske. Rördrom, vad är det för något? Man tar en glasflaska och så blåser man i den. Mm. Så låter det. Hoppas vi får höra en sån. Se om den är kvar. Mm. Finns det mycket fåglar här? Ja, de kan vara lite svåra att se. Det är ganska mycket vass liksom, men det finns en del. Oj, vad är det här för hus? Det här är Hammarskogs herrgård. Och här kan man fika ibland. Man kan gå in på Uppsala kommuns hemsida och titta så kan man se när det är öppet. Jag ser sjön! Ja, precis! Ja. En båt där ute till och med. Där borta är den! Ska vi gå ända bort dit? Oj, det är ju jättelångt. Ska du sitta på pappas axlar? Ja. Vad står det där? Där står det Dalbyviksspången och fågeltorn. Titta! Det ser ju jättebra ut. Här kan man ju gå med rullstol eller barnvagn, eller hur? Ja, men precis. Både gångvägen som vi har gått och spången här är ju gjorda så att man ska kunna rulla på dem. Ah, vad bra. Sett vad mycket vass. Det var ju här ute som jag hörde rördromen förut. Just det, den som... Hur lät den, Lea? Oh! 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 Ja, ungefär. Om vi har tur kanske vi hör den. Ja, vi får lyssna. Eller så hör vi en kråka. Här har vi ett fågeltorn. Ska vi gå upp och se på utsikten? Ska jag bära dig? Det kan vara lite svårt. Åh! Vad tror du vi ser här uppifrån då? Det är en diamant. Vad högt upp vi är nu. Ja, men det är typ fågelfisket. Fågelfisket? Här kan man typ ta med en jättelång krok ner och fånga en gräsklippare. En gräsklippare? Där är den! Titta, där var rördomen, ja. Mm. Vad ser du? Det var ett här jag hörde. Hör du några fåglar? Det är där som låter. Jag hör några tranor där borta. Någon liten fågel som låter här också. Jag tycker jag har ett gulsparv. Det är där som låter så roligt. Det låter som när den räknar till 7. Just det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag hörde en ännu liten fågel. Det låter så. Vi hörde ju faktiskt rördrummen också när vi gick här längs spången. Just det. Kommer du ihåg hur det lät? Ja. Nästan. Som när man blåste i en flaska. Ja. Just det. Det var jätteroligt att vi fick höra den när jag sa att jag hade hört den tidigare idag också. Mm. Nu är vi snart framme vid badet. Tråkigt att det inte är badväder idag. Ja, lite. Ganska kallt tyckte jag. Vill du gå ut och kolla på bryggan? Ja. Men du har ju känt på vattnet. Det var fint. Jo, det är bryggan. Den gnisslar lite.